ut efter Åkas. Idag vänder vi upp vår nya målvakt. Hej då, Sollet. Jag kommer nog hem ganska sent, men jag har lagt pengar och handlingslista i hallen. Men Danmark då? Och mamma? Du skulle ju prata med henne. Det är en del saker mellan mamma och mig som vi måste klara ut innan. Om du bara fattar hur ledsen jag är för det. Eskil! Det där är hon, Trinidad. Hon brukar vara på skolan och ge godis åt smålinen. Sen tar hon med sig dem hem och kokar dem. Karin Archer, minst 40 fot. Ja, 42. Ska du ge dig av? Trinidad hade tänkt. Vad vill du? Jag vill följa med! Man skulle kunna lyfta mig till Danmark. Ta med mig, mor. Det kan jag inte. Man skulle dyka upp och knacka på. Tror du hon skulle släppa in mig?